Man kan, när man vill att han ska sänka huvudet, så kan man tänka på vad han ska göra i sin egen kropp. Så om du sitter med jättespänd hals, så får man tänka. Och om du hade haft champagneglas i händerna, hade du hällt ut dem nu? Följer de med öronen fram i varje steg? Och när han går upp så ger han mycket space med huvudet så han kan få ner det. Bra, berömmer du honom när han gör rätt så vet han det. Och se till så du inte har hälarna i hans sidor hela tiden. Bara när du vill något. Och snygg sväng. Följ med händerna, öronen. Hur långt fram kan du putta öronen med hans händer, med dina händer? Nu börjar handen bli okej. Händerna. Man brukar tänka att om tyglarna var pinnar så ska de putta så att hans öron går längre fram i varje steg. Det vill säga att dina händer måste putta framåt istället för att vara stilla. Följa med fram och fram och fram och fram. Ja, där så ja. Ja, bra. Och ännu mer när det går uppåt. Han kan få målet att få näsan ännu ner i marken. Ja, bra. Glöm inte att följa med. Du kan ju rida lite åt andra hållet. Du rider detta varvet hur länge som helst. Bra. Och nu är huvudet för högt. Då får du följa med. Slappna av i din nacke. Hur långt fram behöver du ta handen i varje steg för att han ska få lång hals? Ja, rätt. Lås inte armbågarna. Och i uppförsbacken är det läge att få mycket mer huvud ner. Bra. Jättebra. Handen fram. Ja, kolla vad snyggt. Bra. Hela tiden, hur långt fram kan jag få hans hals eller hur långt ner? Bra. Nu är den för högt, så vad kan du göra? Bra. Ja. Men då får du pröva.
Hur mycket kan jag tillåta? Och trava, målet är huvudet långt ner. Snygg trav. Oj, vad fint. Ja, det var fint. Han var väldigt snygg. Huvudet. Huvudet. Bra, bra. Yes. Snygg. Bra.